Jag heter Maj-Lis Selenius, jag är professor i att förebygga hjärt-kärlsjukdom här på Karolinska institutet och fokus på fysisk aktivitet och matvanor. Vet ni att vi har aldrig någonsin suttit så mycket som vi gör idag? Nya undersökningar med accelerometer, som ju ger ett ganska bra mått på hur vi egentligen rör oss, visar att män och kvinnor i övre medelåldern sitter i snitt 9-10 timmar. Och 3-4 av de där timmarna är ofta utan avbrott. De senaste nationella undersökningarna på barn och ungdomar i Sverige, stor undersökning på tusentals ungdomar, visar att ungdomar idag sitter drygt 10 timmar i snitt. Nya undersökningar på 5-åringar visar att de sitter också 9 timmar om dagen. Våra egna undersökningar på 8-åringar söder om Stockholm visar att de satt också ungefär 8 timmar om dagen. Det här får ju naturligtvis konsekvenser och jag vill berätta om en unik undersökning från Finland. Där har man följt rekryter. Finland har ju fortfarande obligatorisk värnplikt. Man har under de senaste 40 åren följt över 600 000 unga finska män och gjort samma fystester, samma muskelstyrketester under de här 40 åren. De visar så tydligt att konditionen har gått ner drastiskt och att muskelstyrkan har minskat. Och det här är ju naturligtvis inte något isolerat finskt fenomen. Det här ser vi nog i de flesta länder. En svensk undersökning för bara några år sedan som gjordes inom företagshälsovård där man har gjort hälsotester, det här är alltså över 300 000 arbetsföra svenska män och kvinnor, visade också att konditionen har gått ner ordentligt under de senaste 2 decennierna. Det var faktiskt så att 47%, nästan hälften alltså, har nu dålig kondition. Det vill säga att kanske inte ens kunna gå raskt i 10 minuter utan att stanna och vila några gånger. Eurobarometern ska inte glömma att berätta om. Det är den senaste europeiska undersökningen över hur vi rör oss i Europa. Den bygger på hemintervjuer. Där ser man något intressant. Vi svenskar, vi tillhör de som motionerar och tränar mest. Ja, vi motionerar inte tillräckligt mycket, men vi ligger högt i ett europeiskt perspektiv. Men samtidigt så tillhör vi de länder som sitter mest. Det där är ett väldigt modernt rörelsemönster. Man kan också tänka på nästa vecka, 168 timmar. Och så hoppas jag att vi sover gott ungefär 7 timmar per natt. Så då kan vi räkna bort 50 timmar och så har vi ungefär 118 vakna timmar kvar. Tänk er att vi har någon kompis, eller vi själva, som går och tränar 4 gånger regelbundet. 1 timme varje gång och kanske kör ganska hårt. Det där är ju en person som vi ser på med beundran och det ska vi fortsätta att göra. Men kom ihåg att det är ju ungefär 114-115 vakna timmar kvar. Och då sitter vi stilla en stor del av den tiden. Ja, majoriteten av den tiden faktiskt. Det är alltså vardagsrörelsen som har minskat och det kommer att få hälsokonsekvenser. Är det så farligt då att sitta så här mycket? Vi är ganska friska och vi lever längre och längre. Ja, alltså idag finns det ett 50-tal stora undersökningar där man har tagit reda på hur mycket folk sitter och hur mycket man rör sig och så följer man folk framåt i tid för att se vilka effekter har sittande på framtida hälsa. Och då ser man så tydligt att ska vi fortsätta att sitta så här mycket som vi gör idag, då kommer det att öka risken för typ 2-diabetes, hjärt- och kärlsjukdomar, vanliga cancerformer, sannolikt depression och alldeles nyligen kom en genomgång där man hade sammanställt 18 stora undersökningar där man hade följt människor framåt i tid där man ser att stillasittandet ökar också risken för demens, alltså minnesstörningar. Ibland så säger vi sitting is the new smoking. Alla gillar inte det uttrycket, men vad bygger det på? Jo, det bygger på att man idag internationellt sett bedömer att stillasittandet tar idag livet av lika många som rökningen gör. Man ser också att stillasittandet, som alltså ökar risken för stora vanliga folkhälsosjukdomar, förkortar livet och ungefär lika mycket som att röka 1 paket cigaretter om dagen gör. Sitting is the new smoking passar också därför att
Rökning minskar, antalet rökare minskar i de flesta länder, men istället så kommer nya hälsorisker, alltså fysisk inaktivitet, minskad vardagsrörelse och sittande. Egentligen är det helt logiskt att sittandet är väldigt farligt för vår hälsa, för låt oss vända på steken. Vi vet så otroligt mycket mer om effekter av fysisk aktivitet på vår hälsa och vårt välmående idag, men nu är vi på väg att ta bort vardagsrörelsen. Och vi har underskattat effekten av vardagsrörelse. Det finns så många undersökningar som visar att ökad vardagsrörelse förebygger alla våra stora folkhälsoproblem. Så igen, typ 2-diabetes, hjärt-kärlsjukdom, vanliga cancerformer, depression, demens. Och vi vet idag att så lite som 2 minuters rörelsepaus när vi sitter länge har effekter, större effekter än vi trodde. Effekter på blodsocker, effekter på insulin, effekter på fibrinogen, ett protein. Om vi har för höga halter av fibrinogen så ökar risken för blodproppar. Det har omedelbara effekter, om vi tar en rörelsepaus, på vakenhetsgrad, på inlärning. Vi mår bättre helt enkelt. Och de här nya kunskaperna, det är de som har lett fram till att dagens riktlinjer om fysisk aktivitet för hälsan, de fokuserar mycket mer på att bryta stillasittandet, öka vardagsrörelsen. Och nu skriver vi i WHOs nya riktlinjer i de kommande svenska att varje steg räknas. Att gå i trappan till exempel har större hälsoeffekter än vi trodde. När vi rör oss, till exempel går i en trappa och muskelcellen jobbar, då producerar den en massa nya proteiner, myokiner kallar vi dem, som sprids med blodet omedelbart. Och många av de här är karaktäriserade. Några är uppiggande, några är smärtstillande, några är antiinflammatoriska. Och kan ni tänka er att efter ett enda träningspass, en fantastisk studie i Cell som kom 2020, tänker individer, några är vältränade, några är inte så vältränade. Och så tränar de så hårt de kan och så länge de kan. Det blir oftast 9-10 minuter. Och så tar man blodprover före, direkt efter upp till en timme. Och kan ni tänka er att nästan 10 000 olika molekyler, nivåerna av dem i blodet påverkades av ett enda rörelsepass. Och det här var molekyler som påverkar immunsystem, vår reparativa förmåga, påverkar hjärt-kärlsystemet, påverkar minnesfunktioner. Ja, en lång rad effekter på vår hälsa efter ett enda träningspass. Just nu när vi spelar in den här filmen, januari 2021, befinner vi oss mitt i en svår viruspandemi. Och då ska vi komma ihåg att om vi tar bort tusentals steg varje dag så kommer vi att tappa muskler väldigt fort. Det finns undersökningar på 70-åringar som går från ungefär 6 000-6 500 steg ner till 1 500 steg. På 14 dagar så tappar de 450 gram muskler i benen och blir rundare om magen och får ett inflammatoriskt påslag. Ja, men det är gamlingar kanske någon tänker. Det finns undersökningar på 20-åringar, 25-åringar som drar ner tusentals steg om dagen och de tappar också något kilo muskler på 2-3 veckor. Så kom ihåg, fortsätt att vara uppe på benen under den här svåra tiden. Kommer att må mycket bättre. Varför är det så bra att gå i trappor då? Men det här är fantastisk träning för både kondis och muskler. Nu går jag lite långsamt, men nog går lite snabbare. Även den som är vältränad blir faktiskt lite andfådd på andra, tredje avsatsen. Och när du tar ett steg i en trappa, under bråkdelen av en sekund så har du hela din kroppsvikt på ett ben. Riktigt bra styrketräning för lår och rumpa. Och det här är kroppens största muskler. Här skulle vi kunna bryta ner 60-70% av blodsockret och musklerna som jobbar nu producerar alla de här myokinerna som jag alldeles nyss nämnde. Det är också så att när vi sitter mycket så har vi en oerhört låg energiförbrukning. Vi bränner väldigt få kalorier och stillasittandet har ju bidragit mycket mer än vi tror till att vi har blivit tunga, gått upp i vikt. Det är också så att har vi större muskler så har vi ofta smalare midja.
Vet att det är inte bara vikten utan bukfettman har ju ökat och det här metabola syndromet som ökar risken för alla våra kroniska sjukdomar. Så missa inte trappan. Det är fantastiskt bra vardagsträning. Och trapporna finns ju överallt. De finns inne, de finns ute. Det handlar bara om att se dem. Det kräver ingen förberedelse heller. Och här på Karolinska institutet, nu är vi i Aula Medica och det här är en av mina favorittrappor. Den är snygg, den är central, det är faktiskt ganska tuff att gå i. Och man kan gå ända upp till Svarta räven, då har det gått 6 trappor. Missa inte de här tillfällena till fantastisk vardagsrörelse. Häng på!